Uppgift nummer 19. Jonna undersöker hur mycket glass har kostat olika år. Hon använder ett kalkylprogram för att rita diagram över prisutvecklingen. Hon ritar två olika diagram. Sen ser jag diagram 1 och diagram 2. Vilket diagram är missvisande? Jo, om vi kan titta på den här nu då. Lodrätt, alltså vertikal delen, den här. Den här. Så 0, 2, 4, 6, 8, 10, 16, 14, 16. Vad sa jag? 10, 12, 14, 16. Förlåt. Så ni ser här att det är i sin ordning, alltså samma varje hack där är samma avstånd. 2 kronor avstånd. Tittar vi på diagram 2, det är också okej. Okay. Det är exakt samma. Tittar vi på vågrätt nu då, horisontell linje, så har vi 10 år emellan. Det är okej. Okay. Det här är okej, okay, säger vi. Och sen här är det från, det vet inte vi, från början, det vet inte vi, ser ni att det går inte att föreställa. Men vi till 73 då, till 80, det är 7 år. 80 till 87, det är också 7 år. Och sen 87 till 2002, det är inte 7 år. Och det är samma sak här också. Så mellan dessa avviker så mycket. Så jag skulle kunna att den här som är missvisande, diagram 2. På grund av den här årtalet då. Så vi tittar på B. Jonna väljer att göra en beräkning i kalkylprogrammet i ruta I5. Som ni ser här. Den här som hon räknar. Vad är det hon beräknar och hur mycket blir det? Ska vi först titta C10 minus C5. C10, alltså 15, minus 1,25. I parentes där, dividerat med 2012. Sitter det här med 1973. Ja, så vad fick vi där då? 15 minus 1,25. 13,75 där. Dividerat med 2012 minus 1973. Så 39 där. Var är min då? 39. Så. Så om jag dividerar den, 13,75 dividerar med 39. 13,75 dividerar med 39. Så får jag 0,35. 0,35 kronor per år. Så man ser att det här är förändring ju, i kronor per år. Så hur mycket, genomsnittligt, hur mycket ökade glasspriset per år mellan 1973 och 2012 då. Det var den hon räknade.